Och nu närmast har Annie Lööf, Centerpartiet ut utmanat Jonas Sjöstedt i en duell om RUT. Varsågod och ta plats. Annie Lööf. Ja, om Stefan Löfven blir statsminister och vi får en rödgrön regering så kommer rutavdraget att skrotas, men man kommer behålla rot Under de senaste veckorna har vi hört att vänsterpartister kallar RUT-jobbare för tjänstefolk. Man har sagt att det inte är riktiga jobb. Två av tre kommer ifrån, direkt från arbetslöshet. Jag undrar, Jonas Sjöstedt, varför kallar du inte i så fall rörmokare, målare, snickare för tjänstefolk? Jag ska gärna förklara varför jag tycker att rutbidraget är ett orättvist system. Det är möjligt att få rutbidrag för att man har läxhjälp i hemmet. Det innebär att den som har höga inkomster kan ta hem någon som läser läxor med ens barn. Men kvar finns någon annan som kanske har en ensamstående mamma som inte har tid att hjälpa dem. De får ingen läxhjälp. Vi vill använda samhällets resurser för att skapa ett rättvisare och bättre samhälle. Så istället för att några får rut för att få läxhjälp i sitt hem, om de bor i rika hem, så vill vi att alla barn i skolan ska ha rätt till hjälp med läxläsningen i skolan av en utbildad lärare. Då använder vi samhällets resurser klokare. Vi ger det till alla. Vi skapar jämlikhet och rättvisa. För alla barn, inte bara för några? barn. Ja, nu går ju Alliansen till val på ett obligatoriskt läxhjälp. så den frågan är ju utraderad. Faktum kvar står ju, Vi har tusentals företag som har skapats inom rutsektorn. Väldigt Många kvinnor som arbetar inom rutsektorn. Många av dem kommer från andra länder. många är lågutbildade. Nu säger dessa företag att om rutavdraget avskaffas så kommer hälften av alla anställda bli av med jobbet. På vilket sätt, Jonas Sjöstedt, är det feminism? Jag tror att du underskattar Sveriges företagare. Jag tror att Bra företagare klarar sig utan att ständigt få bidrag. Ett sånt samhälle måste vi ha. Ett samhälle Jag ska ta ett konkret exempel. Du själv du tjänar 150 000 kronor i månaden. Om du har en fest hemma och så är du in tre stycken bartenders då kan du få ut bidrag Det Det är någon som betalar det. där i sånt fall, Lööf. Det kanske är undersköterskan i Fagersta, Det kanske är metallarbetaren i Säffle Tycker du att det är rättvist att du som tjänar 150 000 kronor i månaden kan få rutbidrag för bartenders, betalda av en undersköterska och en metallarbetare? Innan i systemet så hade den som tjänade så mycket råd och har det ändå. Faktum är att sju av tio som använder rutavdraget idag tjänar under 32 000. Rutavdraget växer nu snabbast i så kallade överklasskommuner som Pajala, Gällivare, Åre. Vi kan se att rut-avdraget har gjort att fler kvinnor får arbete, fler utländska kvinnor får arbete. och Så Många kommer direkt från arbetslöshet. Rakt in. Faktum kvarstår, Jonas Sjöstedt. Du väljer att behålla rot, men avskaffa rut. Du kallar kvinnor som arbetar inom rut för tjänstefolk. Varför gör du inte samma motsvarande sätt på rörmokare, snickare och byggare som också får ett Varför kallar du inte dem för avdrag jag tycker att alla som arbetar är värda goda villkor. De är värda kollektivavtal, de är värda att kunna arbeta heltid, de är värda att ha en lön att leva på. Och Väldigt ofta så ser det inte ut så i utbranschen. Och Jag tycker det vore klokare att satsa de pengarna på välfärden. Det skulle skapa fler jobb och det skulle skapa trygga jobb åt väldigt många. Och du svarade inte på min fråga. Du tjänar 150 000 kronor i månaden. Du kan få utbidrag för att ta hem tre stycken bartender till en fest. Det är en metallarbetare i Säffle och en undersköterska i Fagersta som betalar dina bartenders. På vilket sätt skapar det ett rättvisare Sverige? Men jo... Men Jonas Sjöstedt, jag svarade visst på din. Nej. Jo, det. här så här handlar rutavdraget, Sju av tio som använder rutavdraget tjänar under 32 000. Majoriteten av dem som använder det är antingen riktigt äldre, pensionärer eller barnfamiljer. Man gör det för att livspusslet ska gå ihop. Man gör det för att man som kvinna ska kunna få ihop både det här att vara bäst på jobbet, vara bäst på att laga middag, vara bäst på att städa. Att få livspusslet helt enkelt att gå ihop. Det, det, där, är det. det där vill du ta bort för Jonas. Det.